Ja, hjärtligt välkomna hit, Globala torget, Bokmässan Göteborg. Det är lördag morgon och vi ska ta igång en ny programpunkt. Globala torget är ju platsen där 50 svenska organisationer som gör världen bättre möts och håller ungefär 100 samtal under de här dagarna. Jag kan tipsa er som är här på Bokmässan att om en halvtimme i det som kallas för studion här bakom så kommer det att dra igång en klimatteater. Så det är ett alternativ. Det andra är att stanna kvar här för ett författarsamtal som kommer efter det vi nu ska få höra. Nämligen ett spännande samtal om klarar demokratin klimatkrisen. Det är demokrati utan gränser som har det här programpunkten. Det är Hans Leander som kommer att prata med författaren Daniel Lindvall. Varsågoda, ordet är ert. Tack så mycket. Ja, Hans Leander heter jag från Demokrati utan gränser. Vi är en förening där man kan bli medlem. Vi jobbar för ett demokratiskt världssamhälle. Vi främjar demokrati på alla nivåer, från globalt till lokalt, samt ett jämlikt globalt medborgarskap. Vi har funnits sedan 2018 och har systerföreningar runt om i världen. Här sitter Daniel Lindvall och vi skulle egentligen ha haft Sofia Näström här också. Hon blev sjuk och är kvar där hon bor i Stockholm tror jag. Hennes bok står dock här. Demokrati, en liten bok om en stor sak. Och den kommer finnas med lite grann i samtalet. Men Daniel är författare, medförfattare till en bok som heter Upphettning, demokratin i klimatkrisens tid. Du är doktor i sociologi, forskar på klimatledarskap vid Uppsala universitet och var huvudsekreterare för 2014 års demokratiutredning. Vi är här för att prata om eran bok och även den här boken då. Jag har läst båda böckerna, de är jättebra. Jag kan varmt rekommendera dem. Och efteråt här så kan man följa med bort till våran monter och då finns det möjlighet att få köpa den boken och få den signerad och även Sofias bok, dock utan signatur. Ja, vi kan kanske börja då med Sofias bok eftersom hon blir lite representerad då. Hon skriver i sin bok att det finns ett tvivel kring demokratin. En osäkerhet, vad är det för något? Och är det egentligen någonting bra? Och hon tar med oss läsare i det här landskapet om demokrati och väldigt, på väldigt bra sätt. Man får lära sig mycket och det är lätt tillgängligt. Hon tar tvivlet i handen som hon skriver. Men varför finns det ett sånt här tvivel, funderar jag på. Jag menar, om vi har haft demokrati i Sverige i 100 år ungefär, vi fick allmän rösträtt för ungefär 100 år sedan. Varför är vi inte bara mer stolta över demokratin? Med tanke på allt den har gett oss, liksom jämställdhet, välstånd, arbetsvillkor och allting. Har du några tankar om det, Daniel? Ja, alltså, jag var ju huvudsekreterare för demokratiutredningen några år. Då var ju en av uppgifterna, eller en av i uppdraget då, att vi skulle titta på utmaningar mot demokratin på sikt. Och vi skulle också göra någon allmän utvärdering av tillståndet i demokratin kan man ju säga. Och det liksom var en av det var maktutredning på 80-talet, så kom Bengt Göranssons, eller maktutredning kom 1990, så kom Bengt Göranssons demokratiutredning 2000. Och intressant med alla de här tre utredningarna är på något sätt att det är utredningar där en av världens starkaste demokratier rankad högst i många, eller bland de högsta i diverse så här demokratirankningar, självskådar sig själv och kommer ser ett antal brister. Det är nästan som att i alla de här utredningarna så finns det liksom något ofullständigt i demokratin. Och egentligen så även Norge har haft liknande demokratiutredningar, Danmark, och de har också liksom kommit fram till på något sätt att vi liksom inte där, det skaver, det fungerar inte. Och det kanske ligger någonting i demokratin, att den liksom bygger på ett ideal som vi aldrig riktigt når upp till. Och därför tenderar demokratin alltid ha lite dåligt självförtroende i något avseende. För den lyckas aldrig riktigt leverera mot idealet. Och nu så tror jag
att det som gör att det skaver kanske nu är att vi, våra förväntningar på demokratin har kanske förändrats, och vi kan inte riktigt, och därför blir det här gapet mellan liksom det ideal vi har och det den levererar till oss större, oavsett om demokratin mår bättre eller sämre på något sätt. Så det är väl, och det där är ett problem, för att i det där gapet uppstår eller göds rörelser som vill slå mot grundläggande principer i demokratin, som jag tror att när vi väl ser att de hotas kommer vi inse att det finns saker som demokratin faktiskt levererar, ja. I trygghet, säkerhet, rättighet och så vidare. Mm. Spännande, det där glappet, det skriver Sofia om också, att det också kan vara en motor och en drivkraft till att demokratin ständigt utvecklas och att aldrig bli färdig. Det är spännande, men vi ska komma in på er bok här nu också, Upphettning, och den pratar ju mycket om fossilkraften, alltså olja och kol, och hur det moderna samhället och demokratin har växt fram hand i hand med fossilkraften, kan man ju säga. Först kol och sen olja. Men idag så är fossilkraften och demokratin inte riktigt sams. Oljan och kolet pressar oss bortom de planetära gränserna och är också ett hot mot demokratin, som ni skriver om. Hur de här hänger ihop då? Ni har ju ett sånt slående kapitel som heter Temperaturens uppgång och demokratins fall. Vi vet alla att temperaturen stiger, vi vet också att demokratin är på tillbakagång, men hur hänger de här kriserna ihop? Vill du säga något om det? Ja, alltså bara för att börja där du började med om man tittar på liksom demokratins historia tillbaka till grekerna, eller liksom, så har egentligen det har ju inte, fram tills industrialisering, så har vi inte sett liksom någon större samhälle som har demokratiserats på bred front, eftersom det har funnits en brist på, eller kraften i samhällskonstellationen är alltid byggt på någon slags mänsklig relation där individer behöver utföra arbete eller kraftinsatser åt andra. Det blir en maktrelation där demokratin har svårt att slå rot. Hela det där ideals, det grekiska demokratin byggde ju på ett slavsamhälle trots allt. Och någonting förändras ju när man i Storbritannien under industrialiseringen började gräva upp kol i stor utsträckning, och energin, inputen i det liksom brittiska samhället ökade väldigt kraftfullt, och det sker liksom i alla industrialiserade länder. Det finns, och i det där vill jag mena att det finns liksom en koppling mellan liksom det fossila samhällets framväxt och frihetens utvidgning. Och det finns också andra som pratar om det, att det har också att göra med hur kolets liksom fysionomi är beskaffat, att man behövde, för att liksom gräva upp kol, behöver man kolarbetare som gräver sig ner under marken och tar fram kolet och fraktar och så vidare. Du skapar liksom ett energiflöde i ett samhälle som är väldigt känsligt för störningar, och det gav arbetarklassen under industrialiseringens framväxt väldigt stor makt, för att man hade förmåga liksom att kapa den här energiflödet. Och mycket av liksom arbetarrörelsens det där strejkvapnet de kunde använda för att liksom utvidga sina rättigheter handlar ju rätt mycket om att man kunde kontrollera energiflödena. Det förändras när man går över till oljan, då vi har liksom en helt annan dynamik liksom i maktförhållandena i samhällena. Men det som är underliggande i hela den här premissen med demokratins premiss liksom, som gör att vi har byggt fram den västerländska demokratin, det är ju då att vi också måste blunda mot det förhållandet att bränna fossil, att få den här kraften som ger oss någon slags frihet, också ha ett pris av den globala uppvärmningen och de ekologiska följder som vårt levande har. Och jag tror att ska demokratin fortsätta utvecklas och vara stabil på sikt, så måste den frikopplas från den här grundläggande liksom
fossila kraften. För att vi vet att, att konsekvenserna av den globala uppvärmningen kommer att vara sådana att vi kommer att ha svårt att föda en växande befolkning. Vi kommer att ha, det kommer att vara svårt att ha en, liksom en stabil demokrati när, när, när havet stiger och så vidare. Så att det finns, alltså, alla de där konsekvenserna slår mot många av liksom grundläggande så att säga, förutsättningar för ett stabil demokrati. Och så på så sätt så, så är liksom om demokratin, om den moderna så att säga, västländska demokratin föddes i det här kolrika Storbritannien, så är förutsättningen för att överleva att vi på något sätt frikopplar oss från, från fossilkraften. Och det är väl liksom det är kanske då demokratins stora utmaning att, ja, att hantera den här frågan helt enkelt. Spännande. Ja, precis. Den utmaningen måste vi adressera här. Och nu har vi precis varit med om en valrörelse i Sverige som tyvärr då har präglats av frånvaron av diskussioner om klimatkrisen. Det är andra frågor som har kommit högre, och det belyser ju någonting av dilemmat och problemet för demokratin att hantera den här frågan. Ni skriver i boken så här att demokratin är fångad i nationens snäva ram, alltså att nationen värnar ju primärt om sina egna medborgare och dess ledare ställs inte till svars för planetens välmående. Och då uppstår frågan, finns det något sätt att expandera demokratin globalt så att den inte bara är begränsad till nationalstaten? Sofia skriver om det i sin bok. Hon skriver att formellt sett består världen av suveräna folk som styr sig själva. I praktiken har de emellertid för länge sedan förlorat sin autonomi, skriver hon. Skälet är ökad globalisering och beroende mellan länder. Och det är intressant, och det är också vår analys, tror jag, demokrati utan gränser, att när demokratin är begränsad till det nationella, då tappar demokratin mark och politikerna kan liksom inte hantera frågorna som behöver hanteras, och då skapas det en kris och ett politikerförakt och sådär. Och då måste vi våga tänka stort, skriver Sofia. Hon pratar om en tredje demokratisk transformation. Om den första var liksom det som hände i Aten som du skrev om på antiken, och den andra är då liksom liberala demokratins framväxt under moderniteten, så är den tredje då att demokratin expanderar globalt och överskrider nationsgränserna. En tredje demokratisk transformation. Det är en långsiktig strävan. Har du några tankar om det? Ja, alltså, jag sympatiserar med tanken att demokratin skulle kunna expandera till global nivå. Men jag, dels tror jag inte att förutsättningarna för den expansionen ligger liksom i, inom den närmaste framtiden. Och jag tror... Och jag håller inte riktigt med om tankegången att det är en förutsättning för att vi ska kunna hantera problem som klimatkrisen. För hela den här, alltså en av de frågorna som vi tar upp, som är liksom det, alltså demokratins svårighet att hantera hantering av naturresurser, eller som man kan prata om allmänningens tragedi, är ju, det är liksom en fråga som har liksom varit med i demokrati, så att säga, demokratidiskussionen ganska länge när det gäller att hantera miljöproblem. Och det utgår från bland annat en känd amerikansk forskare som heter Garrett Hardin, som skrev att det kommer att vara omöjligt att behålla liksom den frihet vi har med tanke på att världens befolkning växer och att naturresurserna kommer att hålla. Och när man överför det till liksom klimatfrågan, så blir liksom den allmänningen som liksom är vår tragedi, är ju liksom den globala atmosfären. Vi måste, och att liksom skapa kollektivt agerande, hitta liksom förtroende mellan människor som rör sig om 8 miljarder, som global befolkning och alla liksom nära 200 stater. Förutsättningarna för det ser ju svåra ut med tanke på att vi har så många olika intressen. Men jag tror att den där tankemodellen inte helt och hållet stämmer. Och jag vill liksom gå tillbaka till Elinor Ostrom, som var en Nobelpristagare, som fick Nobelpris i ekonomi, eller man säger lite slarvigt. Hon argumenterade ju för att
man inte ska se de här allmänna tragedier på det sättet. Utan om man, hon skrev i sin sista artikel inför sin död i början på 2000-talet att idén av att sträva efter liksom ett globalt avtal för att hantera klimatkrisen är en felaktig tanke. För att vi kan inte tro att den här typen av globala problem måste lösas genom att vi har en gemensam överenskommelse där alla är med och alla sluter sig bakom. Utan vi måste liksom tänka att förändringarna kan ske underifrån. Och jag tror att tittar man på vad som sker i arbetet med klimat, att minska växthusgaserna, utsläppen av växthusgaser, så kan man ju se den tendensen att när enskilda stater, kanske i grupp av ett antal, agerar så som EU gör till exempel, som är liksom en demokratiskt stabil grupp, agerar, sätter upp regler och går före, då kommer det också påverka andra att agera åt det hållet. Och jag tror att man måste också förstå liksom den globala, alltså den kris som den globala uppvärmningen ställer oss inför, som en liknande term. Och därför tror jag att idén av att fokusera på det globala hela tiden gör att vi kanske missar liksom den arena där saker och ting måste börja ske. Alltså underifrån perspektivet. Så att jag vill jag säga att jag är inte överens om att det är det som behöver vara lösningen, för det är inte där problemet ligger. Nej, jag förstår. Det finns olika ingångar och sätt att begripa detta. Jag kan väl ändå förtydliga att det vi förespråkar i Demokrati utan gränser är inte bara en uppifrån lösning, utan det är också att det måste komma underifrån en vilja att hantera det gemensamt, och också en vilja att kunna fatta bindande beslut. Alltså, vi tror inte det räcker med de här frivilliga överenskommelserna som man kan lämna lite godtyckligt och så, utan vi tror att det behövs, och att man gör vissa saker, till exempel en global koldioxidskatt skulle kanske ha en stor effekt, och en sån är svår att få till om det inte finns en demokratisk representation på global nivå. Men det är komplicerat, och det, om man pratar om global demokrati, så är det många som tror att ja, men då blir det en väldigt toppstyrning och en väldigt risk för maktkorruption och så. Det är vi medvetna om, så att det går att hantera och så. Jag kan säga att vår viktigaste kampanj, tror jag, som vi driver i Demokrati utan gränser är kampanjen för ett FN-parlament. Att man skulle ta ett första steg genom att införa en rådgivande parlamentarisk församling i FN. Och det är ett förslag som har stöd runt om i världen från olika företrädare. Och den skulle kunna bli ett första steg mot ett mer demokratiskt FN. Vid sidan av generalförsamlingen skulle då finnas en församling som är mer direktvald, så att det blir ett tvåkammarsystem. Och då finns det också möjlighet att fatta mera bindande beslut och så. Är det någonting du vill kommentera? Det är precis i slutet här nu. Ja. Nej, men jag tror att det är viktigt så att agera på global nivå. Och ju mer demokratiskt de här globala samtalen kan vara, desto bättre. Jag menar, när det gäller klimatarbetet så sker ju den globala samtalet i de här COP-mötena som sker nu på årlig basis. Men jag tror även i ingången i de mötena så brukar det oftast liksom argumenteras av att det här är sista chansen, nu måste världen komma överens. Och jag tror att man måste... Jag vill återupprepa det som Elin Åström trots allt sa, att det finns en fara i att fokusera bara på att vi måste nå ett globalt någon överenskommelse globalt. Jag tror att demokratin måste tillåta att vi rör oss framåt i olika
olika tempo. Speciellt om man tänker sig en global koldioxidskatt, vilket kanske var ju på ett sätt en fantastisk tanke. Risken är då att vi får en global koldioxidskatt som är så på låg nivå att vi liksom överslätar problemet. Medan i EU har vi ju ett system där vi har i princip en koldioxidskatt genom utsläppshandelssystemet som fungerar ganska bra. Och genom att man har någon slags det man kallar klimattullar som gör att varor som importeras in till EU också måste betala för det här. Då sätter ju den här liksom regionala samarbetet av demokratier press på övriga världen att också agera i samma håll. Och då får man precis det här liksom underifrån gemenskap av demokratier som sätter press på andra. Och med det sagt behöver vi kanske inte vänta på att vi, liksom, vi får ett liksom en global genombrott. Jättebra. Tack Daniel. Jag kan säga att nu är våran tid alldeles strax slut här. Vill man fortsätta i det här samtalet, har ni frågor till Daniel eller frågor om våran förening, så kan ni följa med bort till vår monter, Demokrati utan gränser. Den ligger längst bort i hörnet här på Globala torget, och där kan man också köpa Daniels bok och även Sofias bok och få en signatur av Daniel. Så jag tror att vi får tacka för detta. Tack så ni har. Tack.